Vad har frugan på mig där? Jag drar iväg och kollar på lite leksaker till ungarna istället. Nu ska jag gå och köpa en cross till Emilia och en fyrhjuling. Du smallar! Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Idag vet jag inte riktigt vad vi ska göra, men först och främst så ska vi laga min drönare, för att den har jag kraschat med, som ni ser här. Den är helt knäckt. Så att vi ska se om det går att laga den. Sen tänkte jag måla om lekerstugan. Och så, ja, vi får se vad det blir utav dagen helt enkelt. Men ni får hänga med såklart, som vanligt. Måste även dra till systemet och köpa en Southern Comfort, en sån här liten kvarting whiskylikör. Och det är för att jag är sjuk. Och när jag blir sjuk, då blir jag sugen på sån. Jag vet inte vad det är, det har alltid varit så. Varje gång jag blir förkyld så måste jag dra till systemet och köpa en sån. Och gå och smutta på. Jag dricker aldrig whisky annars, jag dricker aldrig likör annars. Men jag vet inte vad det är. Det bara är så. Ja, jag kraschade den här drönaren. Jag köpte en sån här billigt jävla batteri på, vad var det, Clas Ohlson eller? Och ja, det funkar ju liksom. Det var bara det att det satt antagligen inte fast ordentligt. Så att jag lyfte från min balkong här uppe och så stod jag en stund och sen bara skulle jag dra iväg. Och sen när jag precis hade liksom åkt över räcket så bara störtdöken rätt ner i betongen. Så den är knas. Jag vet inte om det går att få ordning på det, men jag ska testa i alla fall. Det känns nästan som man vill ge ett försök i alla fall, eftersom den kostar ju 12 000 spänn. Annars får jag köpa en ny. Men det är jävligt coolt med drönare när man ska ta lite schyssta bilder på, liksom om man åker i en bil eller åker vattenskoter och sådär på vattnet, så är det jävligt nice med drönarbilder och sådär. Eller man ska filma ett hus eller så liksom. Annars använder jag den inte så mycket, jag använder den mer i början. Exempelvis när jag testar enduro för första gången, tror jag den är med i den vloggen där, om ni vill kolla. Då försöker jag följa efter crossåkarna med drönaren. Men det är ganska coolt. Röka bajs i skolan. Vad klockan är? Svindyr. Vad fan? Skruv överallt, unga. Vad håller frugan på mig nu då? Vad fan? Hon målar! Det är jag som ska göra det! Åh! Jag ska ju göra allt kul! Det är mitt jobb! Hon ska ju bara ta hand om ungar och städa och diska det. Och grejen är så här, många frågar mig liksom, hur har du lärt dig allting, hur kan du allting? Och grejen är så här att de flesta människorna kan det mesta, bara man provar. Alltså det viktigaste är att du ska våga prova. Jag menar, jag är ingen snickare, jag är ingen mekaniker, jag är ingen montör, men jag har ingen utbildning alls. Men jag menar, allting finns på YouTube. Om du inte vet exakt hur man gör, kolla. Om du tror att du vet hur man gör, kolla i alla fall på YouTube. Så får du liksom svart på vitt hur man gör, och sen är det bara att göra. Sen det andra du behöver ha, det är balls. Men jag menar, bara man är noga och liksom så kan de flesta göra vad som helst. Så lämna inte in saker i onödan, tycker inte jag i alla fall. Dessutom är det kul att göra. För att det är även många som frågar hur man bygger ett bra självförtroende. Och självförtroende, det är din egen tro på din förmåga. Om du tror att du klarar av en sak, då har du ett bra självförtroende. Liksom som jag är ganska bra på ekonomi. Jag har ett bra självförtroende när det gäller ekonomi, för att jag kan det. Och hur bygger man ett bra självförtroende? Jo, att man antar en utmaning, alltså en utmaning för dig själv, och att du klarar av den.
För varje utmaning du antar, det här är en utmaning för mig, jag har aldrig gjort det förut. När jag har lagat den här sen så kommer jag få ett bättre självförtroende och känna att ah, men jag är fan ganska duktig på att skruva med såna här grejer. Och det är så man bygger ett bra självförtroende. Anta utmaningar och klara av dem. Så får du ett bra självförtroende. Vad är det jag ska hjälpa dig med då? Du ska bara tejpa bollen. Så tejpa bollen? Bara runt så? Ja. Då går jag ut på YouTube och så kollar jag på how to tape a ball. Nej men... Du ska göra överallt. Överallt? Mm. Det blir inget bra. Jo. Alltså? Du ska göra överallt. Den här tejpen är, har gjort sitt där va? Jo, den här tejpen. Okej. Okay. Wish I could make you stay, 'cause baby I love you. Why you tryna break us up when I'm tryna build it up? I wish I could make you stop, 'cause baby I love you. Guess I'm gonna dance alone tonight. I'm gonna miss your body. You know I can never get it right without you. No, I don't wanna step into the light if I don't get you, shawty. Satt den här jäveln. Nu ska vi försöka limma ihop det. Varför köper du inte nya idéer för? Ja, för att jag är snål. Det är så roligt med människor som hela tiden ska ha massa frågor om. Varför köper du inte nytt för? Varför köper du begagnat för du som har så mycket pengar? Ja, för att du blir inte rik genom att spendera. När fan så folk fattar det. Ni andra, ni är skitsmarta. Ha det bara, hej. Det här är hårdplast och när den liksom har blivit böjd och så är det lätt att den går av när man ska liksom böja rätten och så. Men då är det skit att ha en värmepistol. Då värmer man på den först och sen böjer man den. Då går den inte av. Och då är det, då, alltså då är det mycket farligt. Varför passar det inte för? Jag mosar ihop den. Vad fan är det för jävlar? Vad fan är det som tar emot då? Vad fan är det nu? Sådär. Ska vi se. Och den är så jävla sunken nu. Tror ni att den kommer starta eller? Det verkar funka. Så vi ser när den lyfter. Tycker ni den är fräsch eller? Helt röten, tejpad och helt göjsig. Nej men, better safe than sorry. Det är en ny grej jag börjar med, eller hur Petra? Yeah. Better safe than sorry. Nej men, batteriet lossnade sist så jag vågar inte köra utan nu. Jag bara tejpar på här nu så inte den lossnar. Oj. Vad bra tejp det här är. Så jag har haft silvertejp. Ni vet det va att om det inte går att laga med silvertejp. Det förstår det trasigt. Åh. Oh. Var är knäppt den då? Fan.
Run. Yeah. I bought a fat bike. Run. Elcykel, så jävla nice. Den här ska jag åka runt med. Det är som att åka shopper. Vi kommer hinna före. Blö. Ska ni åka också? Vi kommer hinna före. Okej, får se då. This is my life. None of this is right. I live for this shit. Alltså den ena armen är lite sned, det ser man ju, men vi får väl se hur den flyger. Det blir en kul grej bara. Funkar det så funkar det. Funkar det inte så funkar det inte. Go fly. Nu ska vi se. Kalibrera, värmer upp. Kajsa, flytt på dig, du kommer kötta ihjäl det. Jag kommer kötta sönder. Nu står det homepoint. En gammal mjukvara. Turn off aircraft, start off. Vi måste ladda ner en annan mjukvara tycker han. Okej, då får vi testa det först då. Ja, jag ska kolla om det går att lägga in en ny mjukvara i den här jäveln och se om det är det som var felet. Eller vad det var som var felet. Så får vi se helt enkelt om det går att få ordning på skiten. Har vi tur så är det bara mjukvaran och då går det att ladda in en ny och så funkar den. Och har vi otur så är det skräp och då är det bara att köpa en likadan som är krockad eller någonting. Eller sälja den som delar, jag vet inte. För att det är ändå en dyr pryl liksom, det känns ju sjukt att bara kasta den. Ner ny mjukvara. Får vi se om det var det som var felt. Bara. Den var ju såklart helt kraschad också. Men det gick att flyga med den innan. Så jag är lite osäker om det är mjukvara. Men man vet inte för jag har aldrig uppdaterat mjukvaran på den. Så att det kan ju göra att den inte kan flyga. Ja men säkerhetsgrejer. Fly safe. Database has been updated. Precise fly safe database is available now. Okay. Stay tuned. Nu provar vi. Nej, vad står det nu då? Error. Fan, den har fått en törn där, vet du. Men du stängde väl av den? Nej. Sätter på den. Ready to go. I wish I was above the center of attention, but I'm not. I wish I didn't have to give in to the pressure, I'm posting pictures, trying to be someone I'm not. It feels just like I'm lying to you. I'm faking, staging, trying to live some perfect life. I know I'm wasting time. Cause I just wanna call my friends and see what they're doing tonight. It doesn't have to be so special. I try to be myself, you do the same and we'll be alright. Cause this pressure's really bringing me down. To start a conversation with someone. Nej, jag bara skojar. Det funkar inte. Jag fick inte igång skiten. Sen någon som vill köpa en DJI Phantom 4.
Den funkar alltså, det är bara att det är något knas med den. Jag kraschar den en gång. Om ni behöver reservdel eller vad som helst så får jag köpa en ny drönare. Jag skiter i den jävla drönargrejen. Jag verkar inte få någon ordning på att... Jag drar iväg och kollar på lite leksaker till ungarna istället. Nu ska vi gå och köpa en cross till Emilia. En 50 kubiks automat KTM. Och en fyrhjuling. Så att fyrhjulingen kan båda åka på, har jag tänkt. Så där, då har vi köpt lite leksaker. Men var tyst. Fyra. En krulla. I can make you stay, 'cause baby I love you. Why you tryna break us up when I'm tryna build it up? I wish I could make you stop, 'cause baby I love you. Guess I'm gonna dance alone tonight. I'm gonna miss your body. You know I can never get it right without you. No. Nah, man. Nej, men vi håller på morgon med leksugjävel. Det är inget mer med det. Det är inget mer med det. Fordon nummer ett. En 50 kubiks tvåtakts krulla. Fränt. Går som fan de där. Fordon nummer två. Kubiks fyrhjuling, fyrtakt. Antar jag att det är fyrtakt, det vet jag faktiskt inte. Fyrhjulingen var lite småfix med. Så den ska jag försöka få ordning på nu. Och den här ska jag sätta på en annan sving på. Med ett högre dämparfäste så att den blir högre. Så att det är till stora tjejen och den där får stora tjejen åka på. För den här är nog lite för liten. Men... ja, yeah. Roliga leksaker i alla fall. Jag menar, kan jag köpa leksaker till mig själv, då ska de andra också ha liksom. Folk ska ha roliga grejer. Det är så vi rullar. Det var The Days. Följ mig på Instagram, det är Jonas Livros. Prenumerera om du inte gör det. Tryck på ringklockan så att du får de här notifikationerna. Så ses vi i nästa video. Ni får det så jävla bra. Hej!